Åh, det var han arg. Jag har skrivit ditt namn på en spegel med läppstift. Och jag vet det låter klyschigt. Och du har ritat ett hjärta på spegel med läppstift. Men nu faller vi helt fritt. För du säger... Nära. Hallå, plattar du ditt hår varje dag? Alltså, nej, inte varje dag, men typ varje dag. Men alltså, det är klart hon gör. Hon har värsta afrokrullet ju. Racist. Vadå rasistiskt? Jag frågar ju bara. Ja, men har du tänkt på att Sara kanske tycker det är jobbigt att hon måste prata om varje dag? Ja, vad fan är bollen? Tja, man. Är det bra eller? Det är bra, Hella. Det var bra. Vad fan ska man ha då? Vi kör nu. Sikt i mitten. Nej, det är skit. Men, vad fan gör du? Kom igen, vi vill också köra. Men lägg av här. Kör. Kan du inte bara gå och platta ditt hår istället? Kom, vi går och röker istället. Skitsamma, vi fortsätter bara. Ja, vi ska vinna det här. Kom igen. Då. Kan någon byta den här låten? Den är skitdålig. Sara hade fått höra sådana kommentarer hela livet. Det var inte direkt första gången. Vi ses. Yes. Läser du, Filippa? Mm. Ska jag testa djuret först? Ja. Kamera rullar. Kan vi få en klapp vad jag vill? We are who we are.